Ja, nu går vi vidare till nästa programpunkt och nu är vi tillbaka på vårt normala tidsschema igen. Så nu kan vi vara lite mer lugna. Vi ska få höra om multisensoriska perspektiv på Vadstena kloster. Och när jag läste om det här så fastnade jag för just det här liksom multi och det tvärvetenskapliga. Det finns någonting i det där att låta många kloka människor få komma till tals och slå sina kloka huvuden ihop. Och bredvid mig så har jag två kloka kvinnor som har slagit sina kloka huvuden ihop. Vi har Eva Lindqvist Sandgren och Carolina Ask som ska berätta för oss om Vadstena kloster och om nunnorna som var där. Kanske. Bland annat om nunnorna. Ja, och jag är då professor i konstvetenskap vid Uppsala universitet och har varit projektledare för det här projektet som har pågått i några år. Och i detta projekt jobbade bland annat också Carolina. Precis. Ja, du har en egen mick. Jag ska hålla min mick. Ja, precis. Jag är arkeolog som jobbar med 3D-visualisering framförallt. Och har jobbat som konsult i projektet. Och det här är kortnamnet på projektet. Multisensoriska perspektiv på Vadstena kloster. Egentligen ska det vara senmedeltida Vadstena klosterkyrka. För vi ägnar oss enbart åt interiören i klosterkyrkan. Och det var då ett projekt som var förlagt till Uppsala universitet och sponsrat av Vetenskapsrådet. Och det pågick mellan 2016 och 2021. Och det här är den projektgruppen som vi var. Och vi representerar då olika discipliner. Akustik finns på teknisk akustik vid byggnadsvetenskaperna i Lund. Det var flera stycken som var med. Och sen var vi då en musikvetare och jag som konstvetare. Och vi hade också Stefan Lindgren som var den som skannade byggnaden åt oss och var teknisk ingenjör under hela projektets gång. Och det här handlar då om en anläggning i Vadstena som grundades av Birgitta Birgersdotter. Det är ett kloster som var igång från 1384 till 1595. Och nu tror ni att det står fel, men det är faktiskt inte fel. Det stängdes 1595. Det levde kvar hela 1500-talet också. Men vi har lagt fokus på 1400-talet. När klostret liksom var på sin glansperiod. 1470 har vi landat i. Då var klosterkyrkan färdigbyggd. Den invigdes 1430, men man kan räkna med att man fortsatte med inredningsarbeten. Och vi vet att omkring 1470 så var det mesta på plats och sen började man göra omändringar. Och de hoppade vi då över i det här projektet för enkelhetens skull. Det var ett kloster för både män och kvinnor. Och när Heliga Birgitta grundade det här så tänkte hon sig att det skulle komma mycket besökare dit. Så vi hade tre olika grupper som skulle använda den här byggnaden. Vi hade nunnorna som var 60 stycken. Vi hade klosterbröder som fanns där som inte var regelrätta munkar utan de fick lämna klosterområdet. De var till där för systrarnas andliga vällevnad och förrätta mässa åt dem och bistå dem med sakramenten, för det kunde de inte göra själva nunnorna. Detta var en klostergrundning för kvinnor. Det fanns också lite leksystrar och lekbröder. Så det var ganska mycket folk som var där, och vi vet att det var väldigt mycket folk som kom dit på stora kyrkliga festdagar. Så en byggnad som ska rymma tre olika grupper som inte ska träffas, men var i samma byggnad, mer eller mindre samtidigt. Det var en utmaning. Och detta försökte Heliga Birgitta beskriva i instruktionerna till hur man skulle bygga. Men hon var inte alltid jättedetaljrik. Så där hade vi en utmaning. Väldigt mycket har ändrats i klosterkyrkan efter reformationen. Vi ville svara på frågor då om den här förlorade interiören som varit väldigt rik. Vi ville också veta hur inredningen påverkade akustiken. Och när jag skriver logistik så menar jag hur man rörde sig i rummet. De här tre olika grupperna som skulle finnas på olika platser och utföra sin liturgi. Oberoende av varandra mer eller mindre. Och eftersom inredningen inte finns kvar så fanns det väldigt många frågetecken kring detta. Så vi ville återskapa den här kyrkointeriören, inredningen,
återskapa det liturgiska ljudlandskapet. Och det gjorde vi genom att skapa den här 3D-modellen. För att sen också kunna presentera den publikt och kanske då åstadkomma en immersiv upplevelse. När det gäller källmaterialet. I Sverige så kan man inte undvika Vadstena. Det finns ett så rikt källmaterial så att försökt i flera år att komma undan Vadstena kloster som helhetsforskare, men vi misslyckades kapitalt, vi hamnade i det här projektet. Det finns jättemycket material. Vi har ju hela byggnaden kvar intakt med dess murar, även om interiören har förändrats. Vi har någonting som kallas för Vadstena-diariet, där man antecknar vad som hände mer eller mindre dag från dag i klostret. Inte minst viktigt för det här projektet var de gravkartor som upprättades under 1600, 1700 och 1800-talet. Som då visar hur det såg ut i interiören i kyrkan. Vi har Heliga Birgittas instruktioner för hur man skulle bygga i klosterregeln. Och när det gäller ljudet så är vi särskilt lyckligt lottade eftersom det finns en hel mängd musikhandskrifter från medeltiden. De musikhandskrifterna som nunnorna använde i klosterkyrkan. Och vi vet när de sjöng var, vad för de sjöng exakt på dygnet. Och det är väldigt ovanligt. Vi kan ta vilken kyrka som helst att säga, och säga att ja, men de följde Linköpings liturgi. Ja, men vi vet inte hur man utförde det och när man utförde det. Men här vet vi faktiskt det. Vi vet vad man sjöng och när man sjöng det. Och de här specialisterna då, som har studerat musikvetenskap, de kan åstadkomma också någonting som liknar hur det lät. Och det var vårt mål med det hela. En viktig förutsättning i klosterkyrkan idag är den där lilla nischen. Den lilla nischen är dörren, den igensatta dörren in till klosteranläggningen från kyrkan. Den behövde vi förhålla oss till när vi skulle göra den här rekonstruktionen. Så att det hamnade på rätt nivå i förhållande till de förlorade interiöra delarna. Mm. Och här har vi en skiss över hur man då kan tänka sig att det hela såg ut. Om vi tittar på planritningen så blir det lite tydligare var de olika personerna kunde röra sig. Då har vi nunnorna som är på det röda fältet i mitten. Det vill säga på den här balkongen som är en trappa upp. En fristående balkong så att säga, som hänger mellan pelarna. Där fanns nunnorna och då har vi den där nischen som var viktig för att de skulle komma in och ut i kyrkan. Och sen har vi lekfolket, det vill säga besökarna, som klev in genom portar i den östra väggen och kunde röra sig på hela den här stora golvytan i mitten under nunnornas balkong. Och sen hade vi klosterbröderna som skulle kunna springa bort till Maria-altaret och andra altaren som Heliga Birgitta föreskrev. Så de måste kunna ambulera. Så vi fick ett ambulatorium runt kyrkorummet där bröderna rörde sig. Och de rörde sig också väldigt mycket här borta vid högaltaret och i brödernas kor. Så att nunnornas kor och brödernas kor. I forskningsprojekt så tittar man ju lite bakåt och ser vad har andra tänkt. Det här är några förslag på hur man kan tänka sig nunneläktarens placering. Och det här presenteras bland annat i Sveriges kyrkor, olika alternativ. Vi trodde inte på någon av dem. Och ni vet att det är svårt att gräva i kyrkor. Arkeologer tycker om att gräva. Vi hade ingen arkeolog i gruppen och vi insåg att det var omöjligt att gräva i en kyrka som har varit i bruk sedan 1430. Men vi hittade foton att man hade varit och grävt lite grann. På 1930-talet, här, och hittat en pelarbas i mittgången. Den blev vi jättenyfikna på. Den ville vi undersöka mer. Och när det gäller hur det har sett ut i kyrkan
så har vi då dokumentation som säger att det fanns ungefär 60 altaren och kapell. 60. Det är jättemycket. Det är inte bara mycket, utan det är verkligen jättemycket. I Linköpings domkyrka fanns kanske under medeltiden 30 altaren. Och här har vi det dubbla. Och hur får man plats med dem? Hur kan det ha sett ut? Och ni som har varit i klosterkyrkan vet att man ser liksom inte ett spår av det här där. Det är jättesvårt. Allting är borta. Men vi tittade lite framförallt mot England. När det gällde hur kan de här kapellen ha sett ut? Hur utformar man ett gotiskt kapell på 1400-talet? Hur får man plats med många altaren? Till exempel så kan man ställa dem vid varenda pelare som finns. Då får man in ganska många. Så man får använda utrymmet. Och så var det här med färg. Den mörka medeltiden. Glöm den. När det gäller färg så kan man säga att medeltiden tillämpade precis en principen less is not more. Less is more. Det är färg, det är guld. Men av de skulpturer som vi ser idag så har färgen ramlat bort. Och tygerna har blivit blekta. Så vi ska tänka oss ett rum fullt av färg, fullt av kapell, fullt av altaren, fullt av textilier. Precis, så det var vår utgångspunkt gällande källmaterialet. Och nu tänkte jag visa lite från 3D-modelleringsprogrammet Blender som jag arbetar i och som Eva och jag har jobbat i för att sakta men säkert arbeta oss bakåt i tiden och se vad vi hittar kring det förlorade kyrkorummet helt enkelt. Och det ni ser här, det är en lite förenklad version av den högupplösta laserskanning som gjordes i början av projektet av dagens kyrkorum. Och Eva visade ju bild på den här nischen, den ser ni här borta. Och det är alltså nunnornas entré till kyrkan. Så där hade vi indikationen på nunneläktarens höjd. Det dåtida kyrkorummet skiljer sig ju väsentligt från dagens. Så vi började med att vi började med att skala av det här kyrkorummet lite och ta bort det som tillkommit efter 1400-talet för att få den här avskalade modellen som vi kunde använda som referens. Den är skalenlig, så det blir väldigt lätt att experimentera genom att lägga till. Vi började med att Eva nämnde ju de här olika forskningsförslagen som har funnits genom åren, och det var det vi startade med, att modellera upp dem i 3D för att se hur ter de här förslagen sig i tre dimensioner och hur håller de helt enkelt. Vi ville såklart också använda oss av alla de gravkartor som du nämnde. Till exempel den här vi har här. En gravkarta är alltså, den är från 1600-talet. En plan av kyrkan som vi element har markerats ut. Vi har till exempel de här sidoläktarna, alltså prästerna och munkarnas tillhåll här på sidorna. Har Birgitta, det stora altaret tillägnat den heliga Birgitta. Två pelare som man ser och även en markering som det ser ut som att altaret har varit inhägnat i någon form av mindre kapell då. Och där tittade vi mot de här engelska kapellen som Eva visade. Två små fina tecknade dörrar där på varje sida på den här jättefina kartan. Så vi återkommer till den delen och blickar lite mot öster, för de här två sidoläktarna var ju sammankopplade längs den östra väggen med ytterligare en läktare samt ett kor dedikerat till Maria. Och höjden på den läktaren indikeras av en igenmurad dörröppning som man ser där, och vi testade att lägga till läktaren på det här sättet.
Men när vi började studera murverket i själva kyrkan så upptäckte vi ganska symmetriska avvikande stenar i murverket som skulle kunna indikera någon form av bjälka som håller uppe den här läktaren, fast på en helt annan nivå än den igenmurade dörren. Så där fick vi arbeta vidare med tankarna kring hur det här elementet varit utformat då. Och det är lite så vi har jobbat, att flytta, vrida, vända, testa, höja, sänka. Vi har provgått. Ja. Vi har testat logistiken. Kan man gå härifrån och dit utan att sly huvudet i en bjälke? Mm. Eller har man kunnat förflytta sig på de här sträckorna och vara osynlig som nunna utan att bli sedd av någon annan utifrån? Mm. Sådana grejer. Det var en otrolig fördel med att jobba just direkt i modellen då, som forskningsmetodik. Att pröva om det faktiskt funkar. Mm. Och likadant beroende på var man placerar nunneläktaren, vilka element i kyrkan kan nunnorna se. Och det är också väldigt centralt sen när vi kommer till tolkningen, var vi landade. Och vi tillförde också ny data i det här projektet genom en georadarundersökning av golvytan, eftersom vi inte fick gräva i golvet. Lite bänkar och sånt i vägen, så vi kunde inte göra hela golvet, men en ganska stor yta ändå. Och här ser man ju de svarta partierna i den här datan är ju det som indikerar någon form av avvikelse under golvet. Kan vara en grav eller en pelarbas som till exempel den Eva visade, som var ju en bekräftad pelarbas. Och den ser vi. Ja, det kommer. Får se om filmen rullar på här. Men där är ju den. Den är alltså utgrävd, en bekräftad pelare. Så vi testade att sätta dit den som en pelare. Och Matteo, vår geolog, han markerade även ut lite andra avvikelser som han tyckte som syntes på flera olika nivåer, bland annat där och de två som musen pekar på. Väldigt symmetriska på vasens sida. Så vi provade att låta alla de fyra då bli pelare. Vilket ledde oss vidare till att placera nunneläktaren på ett nytt ställe, nämligen den här tolkningen som blev vår slutliga tolkning kring nunneläktarens placering av flera anledningar. Marialäktarens slutliga utformning blev på det här sättet. Och mellan, ja, sidoläktaren också, precis. Och mellan de här två elementen, kapellet med den avsvalnade formen och Birgitta-altaret placerat inuti helt enkelt. Eva, vill du säga något mer om vad som stöttar denna tolkning? Det blir en tolkning som funkar väldigt bra när man tänker vem som skulle kunna se vad i kyrkan och hur man inte skulle kunna synas eller ses. Det blir också en väldigt bra sekvens därför att nunnorna är här, de kan titta på Maria-altaret och Maria-altaret är lite högre tack vare alla trappor. Och det här Birgitta-kapellet nämns också i de medeltida källorna direkt. Och genom att placera det så får vi liksom en väldigt snygg teologisk variant också med Maria, Birgitta och nunnorna. Nunnorna ska nämligen följa Birgitta så som hon följde Jungfru Maria. Och alla är vända mot öster. Så det blir en väldigt snygg teologisk sekvens. Det här är vår sluttid. Nu får vi köra på. Ja. Nu handlar det om musiken. Jag sa ju förut att vi hade väldigt mycket musikhandskrift. Och en musikhandskrift kan se ut så här. De har då transkriberats av Karin Lagergren. Och vi spelade in detta. Några professionella sångare spelade in det här i ett ljud. Precis. Tomt rum, ett ljuddött rum på Lunds tekniska högskola. Och här sitter de och mixar. Här ser vi det här ljuddöda rummet. Och sen dubblerade vi rösterna så att vi kom upp i ett ganska lagom antal. Kanske inte 60, men vi utgick från att alla nunnor var inte på plats samtidigt. En förenklad 3D-modell som vi använde i akustikprogrammet Odeon, där varje färg representerar en akustisk förutsättning. Olika material, sten, trä, textil och så vidare. Man markerar ut var sången har kommit ifrån, det vill säga munkkoret och nunneläktaren, och var den som lyssnar står. Mm. Så vi valde de tre platserna. En
hur det lät om man stod som klosterbroder i brödernas kor, om man var nunna uppe på nunneläktaren eller om man var en besökare och stod i Birgittakapellet. Mm. Hur ljudet lät då? Ska vi spela upp det nu? Ska vi gå direkt? Det gör vi. Och då placerar vi oss i Birgittakapellet. Ja. Och så får vi höra övergången från bröderna som hörs från långt bortifrån tills vi börjar höra nunnorna som sjunger ovanför våra huvuden. Man kan då se hur sången sprider sig i den här modellen på ett fantastiskt bra sätt. Så man förstår kanske inte riktigt hur heliga Birgitta kunde räkna ut det där då. Och enligt instruktionerna skulle nunnornas läktare vara mitt i kyrkan. Men vår rekonstruktion så hamnade den mitt i kyrkan. Och det är den optimala placeringen för ljudspridningen. Nunnornas röster studsar mot valven ganska snabbt och sprider sig som änglasång. Och brödernas röster sprider sig betydligt långsammare borta från brödernas kor. Så, nu kan ni som har telefoner med er ta QR-koden. Så hamnar ni upp och får höra, hamnar ni i klosterkyrkan och kan ni vrida er runt och höra sången från er placering i klosterkyrkan 1470. Ja. Så som en nunna hörde det. Ja. Ja. Och så ska vi tacka våra främsta fanclub när vi har gjort det här projektet, nämligen Birgitta systrarna Vadstena. Tack. Tack så mycket. Tusen tack. Alltså vad häftigt. Jag tänker så här, medan ni sitter här och funderar på era frågor som ni vill ställa så tänker jag ta tillfället i akt. Jag undrar så här, de här nunnorna, om de nu sitter här och tittar ner så här, vad skulle de vara mest kritiska till? Finns det någon del som... Mm? Färgen. Färgen idag? Eller? Färgen i modellen. Det pågår en diskussion mellan mig och moder Karin. Hur mycket färg var det i kyrkan? Därför att heliga Birgitta vill inte ha så mycket färg. Men samtidigt så är det medvetna rummet fullt av färg. Och man börjar inte med den monokroma inredningen förrän på 1500-talet egentligen. Så det där är en diskussionsfråga. Det kan ha varit lite mer sparsmakat uppe på nunnornas läktare. Mm. Men där adelsfolket instiftade sina altarstiftelser på lekfolkets yta, där var det less is more. Mm. More. Ja, jag är så fascinerad. Publiken här som är fysiskt, har ni några frågor? Nej, det var en ganska snabb fråga egentligen. Jag undrar hur länge har ni jobbat med det här? Fem år. Alltså, projektet med det digitala. Projektet började 2016 och vi höll på till 2021. Men jag kan säga att det hade kanske inte gått så bra om inte Karin och jag hade sysslat med Vadstena tidigare. Jag tycker det är så otroligt fascinerande med den här tekniken, det här ni håller på med ljudet, musiken. Jag tycker det är fantastiskt att uppleva det och de här beräkningarna. Men sen tänker jag också på, jag vet inte om det kanske du svarar på nyss, men
Nunnorna idag i Vadstena, vad tycker de om det här rekonstruktionsförsöket? De är jätteentusiastiska. Ja. Det enda är då att det är lite för mycket färg uppe på nunneläktaren. Men jag kan leva med det. Nej, men de har varit med hela vägen när vi började och varit med när vi haft workshops också och bidragit. Och de var med när vi fick den här sekvensen med nunneläktaren, Birgitta altaret, Maria altaret. Och det liksom rasslade till. Det var en sån här magisk upplevelse faktiskt. För det var en kvart innan vi skulle gå och äta lunch. Vi hade workshop. Och vi flyttade på de här grejerna. Du satt och flyttade dem i modellen. Och så gör vi så. Och så gör vi så. Och så flyttar vi så. Och så såg vi bara hur det rasslade till. Och alla gick lyckliga på lunch. Och vi hade fått lösningen. Nej, men de har ett jättestöd från stort intresse. De har ju bidragit med sin kunskap till projektet. En kommentar från chatten var 60 altare, 60 nunnor. Har det något sammanhang? Alltså, antalet nunnor regleras av klosterorden. Och räknar man sen då, alltså i klosterreglerna så står det att då lämnar Heliga Birgitta öppet för att lekfolket kan där på det området ställa upp, alltså instifta sina altaren. Och hon pratar inte mer om det. Och sen så är det så att räknar man, går man till diplomatariet och kollar hur många altaren som har instiftats som ska vara finnas i klostret och vad som benämns i annan dokumentation, så kommer man upp i cirka 60. Tack, vi har två frågor från publiken här på plats. Vi börjar med Tove Framberg. Hej, men jag tycker att det är jättespännande att titta på det här. Men en fråga som jag har med mig nu när ni har jobbat i 5 år. Hur är det med versionshantering? Alltså utifrån en tanke av att liksom spåra vad man själv har gjort när man jobbar i en modell. Den är jag lite nyfiken på. Ja, precis. Alltså vi har ju en massa olika modeller som vi har försökt någorlunda strukturerat spara med lite tillhörande dokumentation kring hur vi har tänkt och så vidare. Som får bli en dokumentation för den här processen som vi har berättat om. Och screenshots. Ja, precis. Screenshots och sparade 3D-filer helt enkelt. Men det är en... liksom den här metoden är väl även dokumentationen en process under utveckling. Hur dokumenterar man det här som växer fram? För det är jätteintressant men också väldigt svårt. Vi har testat lite olika metoder som är ganska tidskrävande och det ska passa det man själv gör också. Så. Men som det ser ut nu så vi har det men delvis systematiskt sparat. Det är bra att ni börjar vakna till här. Jag har nu satt streck i frågorna, men vi har en sista fråga innan vi tar och byter talare. Hej, jättefint projekt. Jag undrar hur man som besökare på klostret kan ta del av det här och hur man gör det. Det pågår just nu en förstudie om hur resultaten ska kunna implementeras i Klostermuseet. Så att det är Klostermuseet som man ska kanske vända sig till inom den närmaste tiden för att kunna ta del av en visualisering av det här. Så sen hoppas vi, avsikten är att man ska kunna ta del av det även i Klosterkyrkan. Och när jag har varit där och föreläst till exempel och presenterat det här så har jag gett publiken QR-koderna så att man har kunnat gå och ställa sig i klosterkyrkan på rätt ställe. Jag har gett en karta med ett kryss på, stå här. Spela upp det hela. Det är det enklaste man kan göra så att säga. Men ändå få en väldigt bra upplevelse av det förändrade rummet. Sen har vi även arbetat med Sketchfab, 3D-plattformen. Med att så småningom förhoppningsvis publicera modellerna där med tillhörande text och infopunkter om
resultatet av forskningen. Så det kommer förhoppningsvis också om man vill se det online. Vi hoppas på en sån publicering, alltså på Sketchfab, med flera olika modeller med informationsslingor då, så att man, är man intresserad av musiken kan man gå in i en modell och titta på informationspunkterna där. Nu är det ju så att de som finansierar tryckning och sånt där, publicering, de fonderna, de är inte riktigt uppdaterade att man kan publicera så här. Så att det är lite trögt.